Hallå! Klockan är 17.03 faktiskt och Peter har precis lämnat kontoret för att åka och träna lite på sin oförmåga att träffa ribban. Men jag har fått hit en annan, ett annat välbekant ansikte kan man säga, en liten hemlig gäst. Det är nämligen den här mannen. Mattias Ottosik, krigsgeneralsekreterare. Tjena. Tjena, hur är läget? Jo men det är kanon. Det är kanon. Ja, mycket bra. Du är på besök nere på Uppsala-kontoret. Precis. Tagit mig ner från norra Sverige till Uppsala. Mm, gött. Vad har dagen innehållit? Mestadels har den innehållit en spännande träff med Sport for Life och Puls. Okej. Det är en träff där vi diskuterar lite samarbete och intresse för idrottsevangelisation i Sverige som vi alla jobbar med och så. Mm. Härligt. Du är från norra Sverige sa vi. Luleå. Luleå, ja. Stämmer bra. När beger du dig hemåt? Jag sätter mig på tåget nu ikväll faktiskt, klockan 6:30. Och så sen så tar det ungefär 13 timmar innan jag är hemma. Så det blir en natt på tåget då. Men jag sover och så det går bra. Skönt. Mm. Men du, ha det gott. Tack detsamma. Hej. Hej.